Hej och välkomna till programmet Rockkväll härifrån Radio Vix i Valdemarsvik. Och det är jag, Mårten Karlsson, som är er programvärd. Och jag hoppas och tror att jag har med mig Alex Bergdahl på telefon. Jag säger hallå och varmt välkommen. Ja, tackar, tackar. Jag sitter här och lyssnar. Ja, härligt. Och som ni säkert hör, goda lyssnare, så är ju Alex från södra delen av vårt land. Det vill säga Malmö, om jag inte minns helt fel, va? Jag bor i Malmö, men jag kommer från Helsingborg. Ja. Det var absolut rätt. Ja. Och jag följer dig lite grann på våra sidor på Facebook och sådär. Och lyssnar även på din podd som vi ska prata om en liten stund. Ja, trevligt, trevligt. Och jag ringer dig med anledning av att det ska bli ett Kiss-special. För det är det vi har gemensamt. Både du och jag och Johan Wallin och många, många andra. Som jag Det låter helt fenomenalt. För det har ju hänt lite kring banden nu på senare tid. Och många har ju dykt upp. Tidigare medlemmar som till exempel Vinnie Vincent har ju dykt upp nu på snart 20 år. Jajamän, jajamän. Och jag tänkte börja lite kort med dig då, Alex, vem du är och om du kan berätta lite kort om vad du jobbar med idag. Ja, vi kan ta den korta versionen, för det är nu det minst intressanta idag. Ja. Jag jobbar på bibliotek. Jag är 41 år gammal och jobbar på bibliotek och jag brukar presentera mig själv när jag behöver göra det som att jag är inte speciellt intresserad av bibliotekens historia utan bara av var vi är idag och var vi ska bli av. Mm. Så jag åker runt och föreläser lite grann om bibliotekens framtid och om källkritik och om demokrati och digitalisering och så vidare. Det är sådana grejer jag brinner för. Så ja, där är jag idag ungefär. Mm. Ja, då är vi nästan jämn gamla. Jag är född i mars 75, så att, det är snarligt årgång på oss där. Ja, nästan på. Jag är född i februari 77. Eller som min fru sa, vadå, har du levt när Elvis levde? Hon är några år yngre. Ja, visst. Så det var ju väldigt konstigt. Men vi är nästan jämn gamla, du och jag i alla fall. Mm. När kom du i kontakt med gruppen Kiss för första gången via någon bild eller låt eller någon video eller något sånt? Det konstiga är att jag kan faktiskt sätta ett exakt datum på det eller mest intill, för att det var på påsken 1981. Då hade vi någon form av släktträff och en av mina äldre kusiner gav ett kassettband till en av mina andra äldre kusiner med Kiss Unmasked på, och då hade han tecknat omslaget själv. Jag var alltså bara 4 år gammal. Mm. Men jag blev så jäkla avundsjuk så att jag tjatade mig till att också få en sån där kassett med ett hemtecknat omslag. Mm. Och så lyssnade jag på musiken och tyckte att det var ju bra. Speciellt Talk to Me och Shandy, de låtarna fastnade väldigt hårt för mig. Och sen när jag väl fick se skivomslaget, då höll jag ju på att dö. Mm. Det var ju som att se serietidningar och filmer och tecknade filmer i ett. Och så då den här fantastiska musiken. Och sen påsken 81 och sen fick jag en egen kassett några månader efter. Och ja, det är ju 37 år sedan nu, så att det, någonting fastnar ju i alla fall. Ja, ja, absolut. Ja, då var jag några år senare där, för jag kom in 84 och lyssnade på Thrills in the Night för första gången hos min granne. Ja, men som jag sagt, jag tror ganska många i vår generation annars. Jag tror ganska många 75, 76, 77 fastnade just där, antingen kring Lick It Up eller kring Heavens on Fire 84. För att vi hade ju, om man får tänka, media var ju inte speciellt glada för att göra reklam för Kiss runt 80-81, men däremot så hade vi tidningen Okej där som brände på alla cylindrarna 83-84. Absolut. Så jag gissar att de hade en ganska stor, att de var en stor andel fans kommer ut från tidningen Okej och att de pushade Kiss och hopp. Mm. Då har du säkert alldeles rätt i, för internet och det fanns ju inte på den tiden och mediebevakningen i tv och radio var ju inte lika hårt kring bandet Kiss då. Nej,
Nej, det kan man ju verkligen säga. Man fick leta länge och engagerat för att hitta någonting. Men samtidigt, det var ju lite en del av charmen också. Det var ju vårt band. Det var ju inte våra föräldrars band. Och det var inte barnens band på samma sätt. Utan vi som var där i 7-8, vi var väl barn om man räknar på det i och för sig. Men, nej, men det känns som att det var vårt band en andra gång. Vi var ju inte med på 70-talet när många andra var med, utan vi fick ju ta detta. Och det var lätt att knyta det till sig på något sätt. Absolut. Och första gången jag fick se medlemmarna på skivar, det var ju då utan smink som jag fick se dem första gången. Då trodde jag faktiskt att det där var originalet med Eric Carr på trummor och allting. Ja. Men det visade sig ju ganska snart då, för min del också, att nej, det där stämmer inte. Det här är originalet, sa grannen då. Och visade, oj, vilken skillnad. Ja, det kan jag tänka mig att det måste ha varit en chock. Ja, och sen se en nerblodad Gene Simmons för första gången när man var 8-9 år. Det var inte så där jättemunter bild, om man säger så. Nej, det kan jag tro. Men på den vägen är det i vilket fall. Och fantastiskt kul var det att få upptäcka bandet. Och bra musik har de levererat genom alla år. Ja, det är absolut. Och det är väl det som har gjort att man stannar kvar också. Att det är ju inte bara ett band, utan det är ju ett koncept. Och det är ju det de har velat ända från början. Och så att även om man då upptäckte de där, som du säger, mitten av 80-talet, så fanns det så mycket historia att suga åt sig. Samtidigt så producerar de ju fortfarande väldigt mycket nytt material. Det kom ju en skiva om året i princip, och nästan en turné om året, i alla fall fram till 84. Och musiken höll fantastisk klass, speciellt i jämförelse med andra band på den tiden, tycker jag då, men det är ju i allra högsta grad min åsikt. Så att det var väldigt lätt att suga sig tag i det här bandet. Men däremot hade jag nog inte trott att det skulle vara så himla svårt att släppa taget. Nej. Jag lever ju faktiskt precis som många andra gör. Jag vet att du har Johan Wallin som gäst ibland. Det är också en Kiss-fan av rang, såklart. Alltså, vi lever ju på något sätt med det här bandet 24/7, eller vad man ska kalla det för. Och det är ju, för min del är det på gott och ont, eftersom ibland skulle man önska att hjärnan tog en liten paus eller något sånt, men det funkar inte så, utan den styr sig själv och så får man bara hänga med och ha Animalize i huvudet en hel eftermiddag om det behövs. Ja. Och då bör man ju inte ens lyssna på låtarna i sig, om man säger, rent fysiskt, utan de sitter ju där i huvudet och helt plötsligt dyker upp en textrad eller melodi eller något. Exakt, de finns ju där hela tiden. Ja. Och hör man något intro någonstans på någon radio eller hos någon, åker förbi någon bil och det här liknar den, och så kommer texten i alla fall. Så är det för mig i alla fall. Absolut. Jag tänkte på, du har ju en podd som sagt, vad som vi nämnde där, Alex Room Service. Och det knyter ju an till en låt som faktiskt heter Room Service. Som kom på... nu ska vi se, nu tappar namnet där. Dress to Kill, va? Jajamän. Du kan ju plattorna bättre än vad bandet själva kan. Vad var det som gjorde att du startade den då, och när du började den, så att säga? Det är så här, vi Kiss-fans är ju ofta, vi samlar ju på någonting. Många människor, många Kiss-fans samlar på prylar, dockor och sovsäckar och sådär. Och det är väldigt dyrt. Andra samlare, de samlar på vinylskivor. Då ska de ha alla pressarna som finns på skivorna, och speciellt vissa skivor eller sådär. För mig stod det tydligt klart ganska tidigt, runt slutet av 80-talet, att det som intresserade mig mest, det var nog bootleg-inspelningar, alltså konsertupptagningar, samt bandets historia, alltså själva fakta om bandet, om man säger. För tyvärr är det så här att Kiss är ett band som är mycket, mycket dåligt på att ta hand om sin historia. De har alltid låtit
dagsformen berätta historien. Så att om de var ovänner med någon gammal medlem, då var han den sämsta någonsin. Om de var vän med någon eller tog tillbaka i bandet, då var det den bästa någonsin. Och man har aldrig kunnat, av medlemmarna själva har man aldrig kunnat få en bra bild av hur deras egen historia såg ut, eftersom de alltid har anpassat den efter hur de skulle vilja att den såg ut. Och ganska tidigt så fattar jag att jag är ju intresserad av hur det var egentligen, för att oavsett hur man, nu levde ju de det, men jag tycker om att läsa och lyssna om det, och oavsett hur det var när det hände, så är det ju allt som har hänt har ju format en och format musiken man har skapat och konserterna man har gjort. Och eftersom jag nu tycker att det här bandet är så förbunkat bra, så är det intressant, tycker jag, att följa deras karriärhistoria. Så i många år så samlade jag då, och samlar fortfarande på, just konsertupptagningar och såna här demoinspelningar och så vidare, för att bilda mig en bild av deras livehistoria och deras inspelningshistoria och så vidare. Och sen med internet, när det slog igenom på bred front, så öppnades ju helt nya vägar för information och så vidare. Och då la jag in någon slags överväxel i början av 2000-talet och började verkligen försöka leta ut folk som har varit med, göra intervjuer. Jag fick tillfälle att göra en lång intervju med Bill O'Coin 2004, bandets första manager då, och en massa andra människor i periferin, och lyckades då luska fram ganska mycket spännande information som jag höll för mig själv, och skrev lite krönikor till svenska Kiss Army-tidningen som heter Destroyer. Ja, just det. Och så höll jag det på den nivån ett tag, fram till 2012, någonting sånt, när min barndomsvän Carl Linnaeus, författaren, han hörde av sig och sa att jag ska skriva en Kissbok och jag skulle vilja ha med dig lite på tåget. Och där och då så tyckte jag, okej, men jag kan väl kolla läsa lite och sånt, men vi hjälpte så åt och jag kunde skaka fram små detaljer, intervjuer och annat, så att hans bok kunde liksom fyllas med korrekt information. En av de första biografierna om bandet som är i princip helt korrekt vad gäller fakta. Jag tror vi har lyckats utröna att det är två små fel eller något sånt. Och det var väldigt roligt att vara med om det där. Samtidigt så är jag ingen författare, för jag pallar inte sitta ner och skriva en bok. Så jag började ju prata istället, med att ställa mig på scen. Jag höll en föreläsning om bandets första år i samband med att Carl släppte sin bok. Och det blev väldigt populärt. Och nu har jag fått åka runt flera gånger på alla såna här Kiss conventions och sånt i 5 år snart. Och prata om bandets olika tider och perioder och skivor och inspelningar, och till och med för tillfälle att göra det med Bruce Kulick på scen i Stockholm, så pratade vi om Asylum-skivan och turnén, vilket var den största höjdpunkten i mitt liv, kan jag säga. Ja, det kan jag mycket väl tänka mig. För några år sedan, 2015 tror jag det var, på våren 2015, så frågade jag några vänner, Carl och Johan Rönn på Kiss Army Sweden, om jag skulle börja pladdra lite i en podcast. Är det någon som skulle bry sig? Och då sa de, ja, gör det. Det var jätteroligt. Absolut. Och det blev det. Jag har kört ett avsnitt i månaden sedan mars eller april 2015. Och lyssnarantalet ökar hela tiden. Folk tycker tydligen det är väldigt roligt att lyssna på att jag grottar ner mig. För det är ju inte det att jag sitter och pratar väldigt allmänt eller allmängiltigt. Utan ett avsnitt handlar bara om en låt som heter Hard Luck Woman, som de spelade live en handfull gånger på hösten 76. Och då försöker jag utröna var och när de gjorde det. Och vad det finns för bevis och så vidare. För det är det jag gör. Jag försöker gräva ibland informationen och dokumenten och fotorna som finns, för att hitta någon form av sanning. Du vet, något korn som, jo, men vi kan bygga historien på den här lilla faktabiten, därför att så här bör det ha varit. Ja, precis. Det tycker jag är spännande, och det var därför jag skapade podden. Och det har ju gått bra, så det tänker jag fortsätta med. Ja, det tycker jag absolut.
Jag tänkte vi ska ta och lyssna på hur bandet låter också. Vi ska slänga på första låten nu och en liten reklampaus. Och vi är snart tillbaka här på Rockwell i Radio Vix Valdemarsvik med mig, Mårten Karlsson och Alex Bergdahl. Och jag slänger på I'm a Legend Tonight med, från Killers-skivan där. Enastående bra låt. Ja. Är det någonting du vill berätta då innan vi lägger på den, om det är något speciell anledning till att du valt den? Tänk efter The Elder-fiaskot, de sålde inga skivor alls, så säger skivbolaget vi ska släppa en samlingsskiva för att bygga tillbaka ett varumärke. Ni ska spela in fyra låtar till den och det ska vara fyra rocklåtar. Mm. Och så gör de det, ett par skriver fyra svinbra rocklåtar och det första man får höra när man sätter nålen på vaxet när man spelar Kiss Killers, det är denna låten. Ja, jäklar vad de var tillbaka. Då kör vi I'm a Legend Tonight och vi är snart tillbaka här på Rockwell i Radio Vix. Jajamensan, kram på er allihopa säger de där i den reklamsnutten. Och vi är tillbaka igen med Rockwell och vi har Alex Bergdahl ner från Malmö med oss på telefon. Och vi pratar om bandet Kiss. Och vi har ju då gått igenom nu din podd lite grann och då tänkte jag höra med dig, vilken info tycker du har varit svårast att få tag på genom åren när man gräver och börjar leta? Egentligen, det är svårt att säga vad som är svårast. En av de svåraste grejerna jag har fått lära mig, det är att jag har samlat på dokument, det låter väldigt högtravande, men jag samlar på information och det information är lättast att få tag i genom officiella dokument. Det kan vara mötesprotokoll, det kan vara interna PM på skivbolaget och så vidare. Och en av grejerna jag har fått lära mig, det är att läsa vad som står men också vad som inte står. Mm. Att läsa mellan raderna om du fattar. Alltså, ja. Jag har fått ta del av studiodokument från när de spelar in första skivan och när de spelar in Dress to Kill och så vidare. Och en av de häftigaste grejerna som jag har sett där, det är när de spelar in första skivan 1973. Mm. Så spelar de in en låt som heter Acrobat, men den klipper de ner och de tar bort en del av låten på skivan sen och döper om till Love Scene from Kiss. Mm. Och då går det av de här dokumenten att utröna när det händer, alltså i vilket skede av inspelningen som den veckan eller den dagen hette det fortfarande Acrobat, men nästa dag heter den då någonting annat. Ja. Sånt fascinerar mig till en milda grad. Mm. Men den enskilda biten info som jag är allra mest stolt över, tror jag, att ha tagit fram. Ja, det är egentligen två grejer, men en av grejerna som är häftigast, det är 1982 så gjorde de ett tv-framträdande på tv-programmet Fridays där de spelade live, de spelade tre låtar live från skivan The Elder och det var enda gången de spelade de låtarna live på hela 80-talet och då hör man i låten A World Without Heroes att där är en keyboard, en synt. Mm. Men där finns ingen syntare på scenen och i många, många år försökte jag lista ut vem i helsike är det som spelar den där keyboarden. Ja. Är det förinspelat eller står det någon på scenen bakom och så vidare. Mm. Och då följde sig så att 2014 så skulle jag och Carl Linnaeus hålla en föreläsning om skivan The Elder i Stockholm. Mm. På den första Kissing Time, kan det vara 2014 eller 2015. Och natten innan vi skulle upp till föreläsningen så fick jag svaret och kontakt med han som spelade. Så att jag skrev till Carl på morgonen, nu jävlar gick det i hamnen och sånt, nu har vi denna också. Jag kan tänka mig. Då stod vi på scenen där ute och berättade för första gången i bandets historia någonsin, överhuvudtaget finns inte nedtecknat någonstans, så kunde vi då berätta vem det var som spelade keyboard och vem han var och så vidare. Och det var så häftigt så då rörde jag över armarna själv. Bara för att det var så coolt. Ja, det kan jag tänka mig. För det där är ju en sån information som är väldigt svår att få tag på. För det är inte säkert, de har inte ens skrivit om det på konvolutet eller någonting troligtvis. Nej, för att det är ju inte den som spelade var en i husbandet i tv-programmet.
Så att det var verkligen, så jag berättade ju för honom sen att jag vet inte om du bryr dig, sa jag, men du kan ju berätta det här för dina barnbarn att du är den allra första keyboardist som Kiss någonsin har haft på scen, och då har de ändå haft några stycken sen på 80-talet. Men du var allra först, och det tyckte han ju var väldigt roligt. Ja, visst. Och medlemmarna har ju kommit ut med biografier och sådär då. Och ja. De enda bok som jag kan se nu, det är ju att Gene Simmons bok inte översatt till svenska. Ja. Vet du något om varför det inte har blivit så? Jag kan tänka mig varför. För att han var ju först. Hans bok kom redan 2003, 2004, något sånt. Ja. 2003 tror jag, och då var ju Kiss faktiskt i princip döda. De hade inte varit i Sverige sedan 99, inga nya skivor. Det enda de gjorde var bytte medlemmar. Bytte de inte trummis ena veckan, så bytte de gitarrist andra veckan. De gjorde en farewell-turné som aldrig ens kom till Europa. Bandet var i princip dött. Så att han släppte en bok här, de svenska bokförlagen var nu fullständigt ointresserade av detta. För däremot, vad som hände sen var ju att böckerna som kom sen, Pauls, och först kom väl Peters och sen Ace och sen Paul, eller ungefär den ordningen. Ja, jag tror det var så. Då hade ju bandet kommit tillbaka lite. Det kom ju en ny skiva. De kom hit igen både 2010 och 2013. Carl Linnaeus släppte sin bok. Kiss i Sverige-boken kom något år senare. Det byggdes upp någonting igen. Och då stod ju bokförlagen på kö och ville släppa alla de här grejerna. Men då hade det ju ändå gått 10 år till knappt. Så att 2003, jag gissar att det var anledningen, för att Hade det varit 1999 där någonting, då tror jag nog att den hade blivit översatt. Eftersom då var de i ropet lite igen och sådär efter Psycho Circus, och de var här och spelade 4 spelningar och så. Men 2003 så var det ju, det var ju stendött tyvärr. Och ska vi ta och lyssna på en låt till innan vi fortsätter och pratar med dig, Alex? Och jag tänkte, är någon speciell du vill att vi ska lägga på här? Vi har ju Little Caesar nu närmast då. Ja, det spelar gärna den. För det är mitt mål med hela det här programmet, är att jag vill höra Little Caesar på svensk radio. För den är nog aldrig spelad där. Och då tar vi lägga på den, och vi är alldeles strax tillbaka igen. Och ska prata mer med Alex Bergdahl ifrån Malmö. Och lyssna och njut på Little Caesar. Little Caesar alltså, härifrån Rockwell och Radiovik. Så en riktigt skön låt där som handlar om Erik Carr lite grann, kan man säga. Eller vad säger du, Alex? Ja, det är ju Erik Carrs egentliga egna låt, första egna låt och sån debut skulle jag vilja säga. Jag tänker, då räknar jag bort att han sjöng in Death något år innan på en samlingsskiva, men han ville ju gärna sjunga en låt på en platta väldigt tidigt, men det passade sig aldrig förrän på Hot in the Shade 1989, och då blev det denna som från början hette Ain't That Peculiar, men de skrev om texten lite för Gene ville ha någonting annat här för mig. Det var för, jag tror Gene har varit med och pillat i texten så att den skulle handla lite mer om Eric. Och det här är ju en liten vattendelare till låt, och även skivan Hot in the Shade är ju lite, det är ju inte en av de mest populära skivorna om man säger så, men i min lilla värld av väldigt konstiga blommor så är det topp 5. Det är en av de skivorna jag lyssnar allra mest på, och denna låten ligger mig så varmt om hjärtat, så jag tänkte att den måste ju spelas på radio någon gång i alla fall. Ja, självklart. Och jag försöker ju plocka med minst en Kiss-låt i varje rockkväll som jag har då. Eftersom, ja, men det låter bra. Det låter vettigt. För det är ju husbandet som jag brukar kalla dem för. Ja, det är rätt. Så nej, det ska växlas och spelas musik från alla deras perioder är tänkt då. Sen har man ju vissa mer eller mindre favoriter givetvis, och det har man ju. Jo, så är det ju. Och det är ju det som är roligt med att du har olika gäster och så. Det blir olika låtar också, för att vi har alla olika favoriter och ingångar och så vidare. Ja, precis. Och alla har ju sin historia, hur de upplever låten och allt det där med. Det är det som jag vill åt lite grann. Exakt.
Ja, och som sagt var vi... Det, vi pratade lite om böckerna här nu, om Jeans bok bland annat, och precis innan vi lyssnade på den här låten. Mm. Och det finns ju också en hel del andra prylar man kan köpa kring det här bandet. Ja, det kan man ju säga. Och är det någonting som du tycker är mest exklusivt och som du gärna vill få tag på, och motivera gärna varför? Som barn ville man ju ha allt sånt som man bara läste om. Då var det Kiss Originals, gick ju inte att hitta någonstans i början av 80-talet. Och om man hittade den så var det i skivlistor där den kostade något hiskeligt, kanske 500 kronor eller 1000 kronor. Och det var ju inte pengar som fanns när man var 8 år gammal. Nej, precis. Men i vuxen ålder har jag lyckats köpa på mig några av de här riktiga drömskivorna, Originals 1 och 2, och det är väl de som är mina personliga sådär, Holy Grails. Men det som jag faktiskt skulle vilja ha, som jag aldrig kommer att ha råd att köpa, det är flipperspelet från 70-talet, originalflipperspelet. Ja. Det är en snygg möbel. Det är ett ganska tråkigt flipperspel, men en snygg möbel, och om lamporna funkar så är den ju jäkligt häftig alltså. Mm. Ja, de kunde ju samla på sig vad som helst och sätta sitt namn på, och det sålde ju multum på den tiden. Det är ju det som är grejen, och det är därför det finns så mycket prylar och så mycket skit rent ut sagt också. Även 70-talsgrejer då som som är de med högt samlarvärde. Mycket av det är ju rent skräp. Det finns en tunn jacka som är väldigt svår att få tag i med eldflammor på, som de sålde i något skiv i något blad i någon av skivorna. Den är ju både ful och värdelös, fast den kostar ju fruktansvärt mycket pengar, den där rackaren. Jag tycker dockorna är häftiga, de där första som kom på 70-talet, snygga lådor och hyggligt snygga dockor och så vidare. Sen har det kommit 10 000 nya varianter efter reunion på 90-talet, men problemet är ju det också, att anledningen att 70-talsgrejerna är värda någonting, det är för att folk inte sparade på dem. Ja, men sen när alla nya prylar kom på 90-talet igen, när det kom en runda till, om man säger, då köpte ju alla allting, och allting skulle vara inplastat och oöppnat, för det är min pensionsförsäkring. Men de där, till exempel de där dockorna som kom till Psycho Circus-skivan och serietidningen 1998, du kan ju inte skänka bort dem idag. Det finns ju inget som helst värde i dem, därför att de är ju inte bara fula och tråkiga, utan de är väldigt opersonliga också. Plus att alla har dem, för alla köpte dem. Ja, så och det är det som gör marknadsvärdet blir ju inte så högt i det sammanhanget. Nej, för att då är de ju inte ovanliga, utan då är de ju bara svårsålda, om man säger. Och det finns inget affektionsvärde. Det är affektion, det är ju känslan som sätter ett värde på en plastgrej. Det är ju inte, det finns ju egentligen inget värde, oavsett om du har 10 000 Kiss Originals på hög, så har de ju egentligen inget monetärt värde förrän du sätter en känsla på dem. Och det var ju problemet också med reunion och 90-talet, att du satte inga känslor på grejerna, du bara köpte och så in med dem i ett skåp, och så tänkte du att nu ökar de i värde av sig själv, och så är det naturligtvis inte. Det får vi ju se då om 30 år, om någon har byggt upp någon känsla, men jag skulle gissa att det fortfarande är 70-talsprylarna som kommer att vara värda pengar om 30 år. Så. Ja, jo, men så det tror jag med faktiskt. För det är ju det originalet vill man ju ha helst, det som var en gång, om man säger då. Ja, det känns ju så i alla fall. Men vi får ju se, som sagt, det är ju känslorna som styr, och de kanske tycker annorlunda. De som är unga nu och som ska lägga pengar på detta sen när de blir äldre, som vi gör idag. Ja, visst. Och sen har ju då Kiss medverkat i en del olika tv-serier och lite annat sådär. Bland annat Millennium, som kom 2000 var det väl ungefär där. 1999, ja, det var väl, ja, precis, 99 något sånt. För det var ju också i samband med den här, det är ju en spännande tid. Jag brukar säga att Kiss Reunion 96-97, det var att jämföra med Kiss Alive 2 ungefär, Love Gun Alive 2. Ja. Att vi fick en höjdpunkt till, en sån här riktigt topp. Och sen så följde
följde det naturligt att det som kom efter det var en botten. Därför att då kom ju alla de här gamla problemen tillbaka med medlemmar som inte var nöjda. Folk ville ha mer pengar och utrymme och så vidare. Ja. Så att Psycho Circus blev ju på det sättet en ny dynasty där medlemmarna knappt var med på skivan. Mm. Turnén var väldigt... De hade stora förhoppningar med en gigantisk scenshow som inte ens blev av till hälften. Pytteliten turné som ingen ville se. De kunde inte ens göra en hel USA-turné. Det blev bara någon månad på östkusten. Mm. Så då fick man en dynasty till. Och sen så, plus att man då gjorde en riktig sån här market overload. Man laddade marknaden med allting. Och det var prylar igen. Allt ifrån golfpeggar och pennor till dockor och så vidare. Ja, precis. Men där kom ju dock några roliga grejer ur det. Och en av grejerna som var rolig, det var att de var med i ett avsnitt av Millennium. Jag tyckte det var en jäkligt fräck tv-serie när den gick. Det är ju deckarserien med han som var med i Aliens bland annat. Eller Alien. Ja, just det. Han heter nog någonting. Jag kommer inte ihåg vad. Nej, precis. Men jag vet ju vem du syftar på i alla fall. Så att... Ja, precis. Han var ju någon deckare där som kunde se syner eller någonting. Sådär. Och då fick ju Kiss vara med i ett avsnitt. Dels i egenskap av Kiss att han gick in på någon klubb och så stod de där och spelade. Och så löste de någonting. Men de fick ju även skådespela och det är ju det bästa i hela serien. Eller hela avsnittet, det är ju att avsnittet inleds med att Paul blir mördad, väl? Och sen så Ace och Peter spelar poliser, lite sådär tjocka poliser som snissar mycket med i 30 sekunder. Men jag kommer fan inte ihåg vad Gene gjorde, om han spelar sin vanliga sliskiga Gene från 80-talet eller vilken Gene det var. Jag kommer inte ihåg hans roll, jag får titta på det för det var många år sedan jag såg det avsnittet. Ja. Ja, men nu väcker man lite frö igen här någonstans och får se vad vi kan hitta på till eventuellt kommande program då, om du vill vara med ytterligare mer gång här på Radio Vix. Ja, ja. Du får ju slå en signal så svarar jag igen. Det är inga problem. Ja, det är härligt att höra. Tror du bandet kommer tillbaka nu innan de avslutar sin karriär? Det är svårt att säga. Jag var uppe i Stockholm förra året och hade ganska trevligt. Jag har ju egentligen så att säga lagt dem på hyllan. Alltså dagens Kiss, jag går inte på cruiserna och så vidare. Därför att jag sitter hellre hemma och lyssnar på en demo från 77. Vi är alla olika liksom. Men när jag stod där i Stockholm så funderade jag väldigt mycket därför att jag tyckte det var trevligt. Jag stod längst fram på vänster sida eller väldigt långt fram. Och jag tänkte att det här skulle kunna vara sista gången nu som jag ser dem. Ja. Men de har ju visat att oavsett vad som händer, om det är dödsfall eller om det är sångröster eller vad det nu är, så ger de sig ju inte. Nej. Och nu har vi ju, till sommaren kommer de tillbaka till Europa. Det är väl bara 5 eller 6 spelningar hittills nere i Spanien, Portugal. Men sen har vi Gene då, han är ute med sitt band och ska spela lite. Och han håller på med sin Vault-grej. Paul Stanley håller på med Soul Station och så vidare. Så att jag skulle ju gissa att har vi 2018... Om de kommer så kommer de nog som typ nästa år och då är det nog farväl, då är det nog en sista grej liksom. Ja. För de blir äldre också och ja. Det blir ju tråkigare och tråkigare att bo på hotellrum bästa vem som helst. Men samtidigt så får de ju kicken fortfarande. Det är väl såklart roligt att gå ut på en scen och så står det 20 000 personer och hålla. Ja. Men om de kommer hit igen, jag är kluven till det av den anledningen att de är gamla och att de verkar ha hittat lyckan i andra projekt. Paul ser ju genuint lycklig ut om man tittar på bilderna med Soul Station och sådär, så verkar han ju väldigt glad. Ja. Och Gene har ju hur roligt som helst när jag går runt och säljer sin CD-box till folk och spelar sololåtar med ett soloband, så att Men som sagt, de ger ju inte sig. Så att det går ju inte att räkna ut dem. Men vacker jäkla dag så står vi där igen på Tele 2 Arena och så tänker vi att nu är det nog sista gången. Men
Vi får väl se. Du skrattar bäst, de skrattar sist, eller vad det heter. Ja, ja. Självklart. Och jag tycker nu på senare, de sista 10 åren har ju Gene växt något enormt som musiker och sådär på scenen och hans framförande. Han har ju tagit rollen utöver Paul, om man säger lite mer. Ja, jag tror det är medvetet. För då, man får tycka vad man vill och man får lyssna hur man vill. Men det är ett obestridbart faktum att Paul Stanley har väldigt stora problem att sjunga idag. Han blir väldigt trött. Han har inte rösten kvar och han kämpar som ett djur på varje spelning. Ja, det gör han verkligen. Det är ingen elefant i rummet för alla vet det. Men däremot tror jag att de medvetet har sagt, eller att Paul och Gene har pratat och Gene har sagt, jag kan ta en större del. För Paul har ju helt slutat sjunga i refränger på låtar och sådär. Mm. Han sjunger bara verserna och ibland lite i refrängerna på sina låtar. Men han sjunger inte refrängerna på de andra låtarna och så, utan då håller han tillbaka och så får Gene steppa upp istället. Och de har ju Gene, de har Eric som sjunger jäkligt bra och de har Tommy som är ytterst kompetent. Så att jag tycker de ska utnyttja det mer också. Och det känns ju bra att de gör det nu på ett annat sätt. Mm. Vi ska ta och lyssna på Let Me Know och lite reklam, så vi är snart tillbaka igen och ska avrunda programmet med en sista fråga här, tänkte jag. Det blir ganska bra, va? Det låter fantastiskt. Let Me Know är ju enastående bra den också, så jag höjer volymen här också. Då kör vi härifrån Radiovik-studion och vi är alldeles strax tillbaka ifrån Rockkväll och Radioviks. Journey of Thousand Years var det där med Kiss ifrån Psycho Circus-skivan som kom 1998. Eller hur, Alex? Ja, det är en av mina absoluta favorit-Gene-låtar genom alla tider. Mm. Det finns mycket att säga om den mannen och hans låtskriveri, men när han ger sig på att bli episk, då är han oslagbar. Den låten är, för mig så är den allting som jag älskar med Kiss. Det är den låten. Ja, det är härligt att höra. Som en avslutande fråga här nu då. Då har vi, vilken era tycker du är din då favorit med bandet? Ja, vi får ju säga att jag fick ju några frågor på förhand där och den var med. Och jag tänkte, hur fanken svarar man på den? Mm. För det finns ju 4 tidsperioder om man säger. Ja, men jag kan säga som så här att 70-talet för mig är magi, det är spännande och det är intressant. Jag var inte med själv utan jag kan bara läsa om det, titta på filmerna och lyssna på inspelningarna. Mm. Däremot 80-talet är ju mitt band. Det är ju där mitt intresse väcktes och det är där hela min kärlek grundlades. Mm. Så mitt Kiss, det här låter ju konstigt, men mitt Kiss, det som ligger mig allra varmst om hjärtat, det är Eric Carr och Bruce Kulick Kiss. Mm. Därför att jag tycker musiken är det bästa jag vet. Crazy Nights och Hot in the Shade, delar av Asylum. Det är verkligen det bästa jag vet. Och så att jag skulle nog säga att den tidsperioden är den som betyder mest för mig personligen. Mm. Men sen måste jag säga att jag älskar Revenge-tiden också. Reunion var kul. Och efter det så, ja, falnande intresse efter han som åren går. Men den period som är mest intressant att lära sig om och läsa om, det är tveklöst 80-82 ungefär. Efter Unmasked och så under tiden de gör The Elder och den floppar och sen skapar de då Creatures of the Night. Mm. De hinner byta, eller ja, de har ju bytt trummis, men de hinner även byta gitarrist och det händer fruktansvärt mycket i bandet på väldigt, väldigt få år. Och det är, plus att det är så väldigt dåligt nedskrivet vad som hände, i vilken ordning det hände, vem som låg bakom olika grejer och så vidare. Så jag skulle nog säga att 70-talet är magin, 80-talet med Bruce och Eric, det är min personliga passion, men det absolut mest intressanta, det är nog The Elder-tiden, skulle jag säga. Ja. Vilken är din favoritperiod? Ja, det är ju från 84 82 i alla fall och fram till 89
är ju en riktigt stark period för mig i alla fall. För det är där jag upptäckte dem riktigt ordentligt. Okej-generationen som det heter. Ja, precis. Och det var ju mycket tack vare min äldre granne där då. Han är ju 5 år äldre än mig då. Som, han matar mig i stort sett. Både med posters, t-shirt och allt möjligt nu då. Jag hoppas att du har gett honom en present i efterhand. Ja, ja. Absolut. Det är bra. Det är bra. Och det bästa av allt. När jag flyttade nu till mitt nuvarande boende så tittade jag i mina gamla kartonger i källaren och hittade då de posters jag fick av honom. Kul. Så de har jag ramat in nu och satt på väggen hemma i mitt kontor där och de hänger kvar. Det var en bra hyllning. Mm. Så det är stort för mig i alla fall. Och sen har jag givetvis fyllt på med mycket mera grejer och varit efter och sådär. Så men långt ifrån var Emma ju mot vissa andra inom den här kategorin då, Kiss-fans. Ja, ja, ja. Men intresset är ju stort och brinnande lika mycket som erat. Man är ju en i hjärtat utav allihopa då, så att säga. Och så har du en radiokanal som du kan passionera ut intresset på. Det var ju väldigt, väldigt praktiskt, måste jag säga. Ja, precis. Och så har man ju till er som hjälpt och förgyllar den här tiden också med era kunskaper och tankar och funderingar kring bandet och sådär. Och det tackar man givetvis för. Det är det som är det roliga. Man ska dela med sig, för om 50 år så är vi alla borta i vilket fall. Då ska man dela med sig av det man har nu så länge vi finns. Mm. Och jag vill tacka dig Alex för att du ville vara med i programmet ikväll, och vi har säkert all anledning att komma tillbaka till dig vid ett senare tillfälle. Det är jag som tackar. Jag hoppas att jag fyllde Johan Wallins bo ordentligt. Tjena Johan, hoppas du lyssnar. Och jag är gärna med igen, så det är bara till att ringa så är jag med. Ja, härligt att höra. Och som en avslutande låt då, vi har ju 2 kvar att välja på. Det är Gene Simmons från Mr. Make Believe eller också A Million to One. Då tar vi A Million to One, så vi avslutar med en tänkare. Mm. Ja, den låten sitter där den ska, om man säger så. När Paul körde den i New York 2006, jag var där med min vän Patrik. Då, jag skrek så mycket så att jag hade inga stämband kvar dagen efter. Jag förstår det. Vi tar och lyssnar på A Million to One och jag är tillbaka igen på Rockkväll nästa torsdag. Så får vi se vad vi hittar på då under den timmen, så att säga. Men det blir säkert en god timme där också med skön blandning av musik. Och stort tack igen då Alex, och lycka till i framtiden med dina poddar också. Och jag ska garanterat lyssna på det du har släppt ut därifrån. Tack så mycket och ta hand om dig. Ja, så hörs vi igen. Ha det. Mm, tack och hej.